I den här uppgiften så ska jag se på den här funktionen. F av x är lika med ax genom x minus 1. Och sedan vet jag att derivatan när x är lika med 3 är minus 2. Och då ska jag bestämma värdet på den här konstanten a. Och den här tänkte jag lösa med hjälp av kvotregeln. Och kvotregeln då, när det gäller att ta fram derivatan, för om jag tar och deriverar den här funktionen och sedan sätter jag in x lika med 3 och sätter det här hela derivatan lika med minus 2, så kan jag beräkna den här okända konstanten. Men kvotregeln säger ju att om jag har ett y är lika med en funktion dividerat med en annan funktion, så är derivatan av det här detsamma som derivatan på täljaren multiplicerat med nämnaren oändrad minus funktionen som finns i täljaren multiplicerat med derivatan på nämnaren genom g i kvadrat. Sådär. Så det här är bara för min egen minnesregel när jag ska ta och använda kvotregeln på den här. Så då tar jag f prim av x är lika med, och då blir det ett stort delat med streck här. Och så tar jag derivatan på a multiplicerat med x, med avseende på x, det är ju detsamma som a. Så. Och sedan så har jag då den här nämnaren oändrad, så då har jag då x minus 1, sådär. Sedan är det minus. Och så sen har jag då funktionen som finns här, så är det ax. Och så sen så har jag derivatan på x minus 1, och det är 1. Och så har jag nämnaren här, är då x minus 1 i kvadrat. Så där har jag min derivata. Och det jag gör då, det är att jag sätter in x lika med 3 här. Och så sen så sätter jag likheten lika med 2, så jag får då f prim 3 minus 2, som då medför att, och så sen har jag ett stort divisionsstreck här, a, 3 minus 1 minus a gånger x som är 3 gånger 1. Och så sen här nere har jag 3 minus 1 som är 2 i kvadrat. Det här ska vara detsamma som minus 2. Så vad är det jag har här? 3 minus 1, det är 2. Så jag har 2 stycken a här. 2 stycken a minus. Minus, det blir 3 stycken a här. Genom 4 är lika med minus 2. Multiplicera med 4 på båda sidor. Så då får jag följande. Och så sen så tittar jag på täljaren och förenklar. Så jag får minus a här. Är detsamma som minus 8. Jag multiplicerar med minus 1 på båda sidor. Så får jag att a är detsamma som 8. Så svar. A är lika med 8.